fjärde videon. Om ni undrar så har vi spelat in lite före, fast... Ingen utav dem. De hördes inte. Först hördes inte Gustav, sen... kunde vi inte dela, eller sen visade det sig att vi inte kunde dela videorna, eller den stora videon som vi gjorde, så att vi var tvungna att gå, eller fixa en sak. Så det är tredje köket, alltså man säger tredje gången gilt. Ja, nej, hoppas vi. Funkar inte det här så... Ja. Shit happens. Då blir jag tokig. Och jag ger upp. Oh, jag hittade iron. Get a copper. Va? Get a copper. Jag hittade copper för länge sedan. Det är därför personer som är lite OCD skulle, om ni nu fortfarande tittar, skulle ha stängt av för länge sedan. För att jag lämnar en massa resurser överallt. Men alla bra spel gör misstag. Och vi är inte bra! Jag menar att jag lämnar dem med... Vilje? Ja, med vilje. Vad fan? Det är fortfarande dag! I och för sig, men... LOL. Jag har hittat... tre svampar, eller fyra svampar, så... ända sen jag gick hemifrån. Vi borde sätta en varningstext typ så här. Alla OCD, alla som har OCD, stäng, titta inte på den här videon. Har en annan sak. Okej. Alla ni som är OCD, stäng av den här videon. Den är för vald. För den är för våldsam för er att titta på. Jag hittade Daylum fast den fastnade i marken. Kom hit. Sådär. En 3x3 ficka av koppar. För cool för att lämna i fred. Och om ni undrar vad som precis lät kras, så var det mina byxor. De har ett cardboardband så jag kan öppna och få lite mer luft. För det är jäkligt varmt här. Inte här nere, jag sitter i min källare. jag sitter här uppe på taket. Taket. Och på taket menar jag andra våningen. Bara en snabb fråga. Har ni ens en källare? Ja. Fast den har vi sylt i. Och om ni undrar var vi bor i, så bor vi i Närke. Och nej, vi bor inte i Örebro. Nej. Vi säger inte vart vi bor heller. Nej, för då kommer ni alla få... Då kommer alla ni spamma våra fönster om ni gillar de här videorna och säger såhär: gör mer videos! Jag ber er alla som kommer kolla på det här som känner oss. Yay, merchant. Skriv helst inte i kommentarerna om vart vi bor. Snälla. För i så fall kommer jag bara ovända med er och försöka. Tror mig, vi vet var ni bor. Jag hittar dungeonen. Hello there, old man. Care for a fight? Jag har två silver. Och om ni undrar varför... Ja, fast jag har 79 silver. Okej, jag ska ge dig... jag ska hålla koll på ekonomin. Vi måste dela upp allt. Får se. Den här gången vill jag vara ranged. Till skillnad från våran engelska playthrough där jag är... Och om ni undrar, tank. Ja, vi gör en engelsk playthrough bara för att ha kul. Vi bor egentligen i Sverige. Som ni vet. Redan säkert. Eftersom vi pratar flytande svenska. Ja, fast jag kan
Fast vi vet fast vi har fortfarande inte lärt oss alla ord. Det finns inte någon i något språk eller någon person som kan något språk som kan alla ord i hela det språket. Det är helt omöjligt att göra det. Jag lovar er. Det är inte någonting jag bara kom på. Det är faktiskt helt sant. Come at me, bro. Fuck you, slime! Slime, you're messing with the wrong girl! Gud, slime bara blinka in i mig, bara. Link! Och nu ska jag citera ett ord. Ah, skräp! Link! Och Magnus borde veta vad det kommer ifrån. Vet han antagligen djur? Nej. Tyvärr, jag har säkert glömt bort det. Du vet, Dude Where's My Mount, den där, du vet den där killen på, som pratar skott, som har skottsk dialekt. Nej, men jag kan säkert, eller jag kan tänka mig. Ja, men, ja, fast ja, du, det var, Det är han som ser haggis. Det var därifrån du fick det, eller hur? Ja, jag hatar haggis! Nu kommer personen spamma min inkorg med haggis. Varför retar mig? Och om ni undrar varför jag hatar haggis? Fylld fårmage. Med fårtarmar? Jag är ganska säker på att din hund gillar haggis. Demolitionist, yes. Personen bara strömmar in i vårt hotell. Nej men han har ätit en komage och kohjärta. Ja, det var därför jag sa att han skulle säkert gilla haggis. Ja, och jag såg dem. Jag har varit runt vardagen för 3 år. Är du allvarlig? Nej, jag fick bara en konstig känsla i magen som om jag skulle spy. Senaste gången jag fick den känslan var för typ 2 år sedan. Och varifrån fick du den känslan? Jag vill inte säga det, men jag tror jag ska göra det ändå. Gud, det här kommer låta så himla konstigt. Din mamma. Svara allvarligt. Okej, jag vet faktiskt inte. Jag bara fick den. Okej, och där är ni svaret. Magnus har en väldigt konstig mage. Sorry. Ser du har rapat 2 gånger, jag har inte rapat en gång. För att jag är smart. Bara att jag har druckit cola. Min pappa fyller år idag. Jag har också druckit cola. Kom hit, ge mig alla dina pengar. Kolla vid rådan, hjälp en rådare. Var är polisen? Det finns ingen polis i det här spelet. Nej, det säger du inte. La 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 la. Det är ett par myror som byter bo. Om man har tur kanske man hinner se drottningsmyran. Myror byter bo här och de kommer vandrande med ägg. Coolt. Vad säger du, Gustav? Jag det är så att min lilla syster Linnea. Säg hej Linnea. Säg till YouTube Linnea. Hej. Okej, där har ni henne. Och hon sa att myror i mitt hem byter bon. Nej, men alltså det är ute, Gustav. Fortfarande ert hus. Ja. Fortfarande vårt hus, Linnea. Där är det Sven, där är det Tänka. Ja, precis. Ja. Det är fortfarande i vårt slags hus. Vårt tomt är vårt hus. Det här är Magnus. Men vi pratar med YouTube, Linnea. Sluta fråga konstiga saker. Du borde veta att det är Magnus. Gustav, hämta alla värdefulla resurser som du kan.
inkludera. Just det, och det är en...